22.55 matte 2C, 51.15 matte 2BC vux. Ska lösa den här. Det bästa är att vi löser ut bara. Vi löser ut x, ruten ur x. Så har vi ruten ur x är lika med 6 minus x. Tar vi kvadraten till båda led nu då. Så har vi x är lika med. Har vi 36 minus 12. Alltså 2 gånger 6x är 12x. Jag ska inte visa det nu mer. Addera med x upphöjt till 2. Då har vi. Om vi subtraherar x där. Men subtraherar 36 där. Och sen också negativ 36 där då. Så att den här blir 0. Och den här blir 0. Så har vi, kastar vi om x upphöjt till 2. Subtraherar med 13x. Är lika med. Kanske jag ska ge plats till. Är lika med negativ 36. Så om vi tar hälften av 13. Negativ 13 halv i kvadrat. Vi gör också där negativ 13 halv i kvadrat. Så får vi x subtraherar med 13 halv i kvadrat. Är lika med negativ 36. Sen har vi adderar med 169 fjärdedelar. Och då har vi ruten ur till båda. Nej, vi tar inte den. Om vi förlänger den här då med 4. Och det gör vi här också. Så har vi x subtraherar med 13 halv i kvadrat. Lika med 36, 4, 24, 12, 144. Och där med 169. Det är negativ. Dividerat med 4. Nu kan vi. Kan vi ta. Ruten ur till båda. Vad blir det nu då? 60. 20. Och min hjärna funkar inte. 5, 25 alla. Ruten ur 25 är 5. Så 5 halv. Plus minus där. Och har vi x minus 13 halv. Kastar vi om igen. Om vi adderar båda led med 13 halv. Så har vi x är lika med 13 halv. Plus minus 5 halv. Så x sub 1 är lika med 14. Då blir det 9. X sub 2. Blir det 8. Är lika med 4. Ska vi titta, vänster led är lika med höger led när x är lika med 9. Så har vi ruten ur 9, adderar med 9 är lika med 6. Och då går inte, det är inte 6. Den andra, den är inte lika med 6. Den andra, ruten ur 2. Är 4. Adderar med 4. Är lika med 6. Ruten ur 2 är 2. Och det är lika med. Så vår svar är x är lika med 4. 9 är falsk rot.